Hej alla Kläppen-vänner, hjärtligt välkomna till Kläppen idag. Hur är dagen idag då, Rickard? Ja, det är så fint. Helt magiskt. Det kommer ännu mer nysnö på Kläppen, vilket gör att Kläppen ser ut som ett riktigt vykort. Snön verkligen bäddar in i hela berget och det ligger snö på alla träd och sån här fluffig, mjuk snö i alla våra nerfarter. Som ni ser så är vi uppe i ungefär 1,15-1,20 i snödjupet nu här uppe på Kläppens topp. Det har drivit lite och blivit en ficka precis här framför snödjupsmätaren, för det är mycket snö. Idag vi träffar Johan Larsson från Kläppens skidskola. Hallå Johan, hur är läget? Det är bra. Vilka förhållanden vi har på berget. Ja, verkligen. Det är fantastiskt med all snö som vi har. Det är grymma förhållanden i backen när man kan ligga på. Det är mjukt och fint. Så, ja, det är riktigt bra. Ja, kul. Du, om du skulle ge tips till våra skidåkare, vad som helst egentligen, förutom att gå i skidskolan, för det är väl liksom självklart. Mm. Men ett tips, vad skulle det kunna vara? Ja, det skulle nog vara att runda upp svängarna lite mer. Ta lite större svängar för att utnyttja skidan till max. Ett stort tack till alla er som har röstat på Kläppen som årets dalakraft. Vi tog hem segern, Rickard. Ja. Jätteroligt. Nu behöver vi en hjälp en gång till. Det är barnsemester.se som ska kora Sveriges bästa, visst är det, anläggning för barn? Skidort för barn. Ja. Vi behöver en hjälp. Ni hittar länken här i beskrivningen. Och gå in och rösta på Kläppen som bästa skidort för barn. Än en gång hjärtligt välkomna till Kläppen. Är det så att ni gillar det här så dela det här med alla vänner och bekanta. Jag hoppas verkligen att vi ses på berget.